Jag heter Ann Ramberg och jag är generalsekreterare i Sveriges advokatsamfund. Jag heter Johan Munk och arbetar som justitieråd. Jag är ordförande i Högsta domstolen och har varit i Högsta domstolen i över 20 år. Ja, jag heter Claes Langenius och är affärsadvokat och managing partner på advokatfirman Hammarskjöld här i Stockholm. Jag heter Johan Kahn, jag är advokat och rekryteringsansvarig här på Delphi i Stockholm. Jag heter Jens Lapidus och jag är advokat på en advokatbyrå som heter Försvarsadvokaterna. Ja, jag heter Ulf Bernitz och är professor i Europarätt här i Stockholm. Ja, det är ju så att det mesta av det som är intressant och händer i juridiken, det kommer i form av artiklar i tidskrifterna. Så att det är ju det levande materialet och det är ju jätteviktigt. Det är väldigt många som följer. Jag tror att det är väl av nytta både för dem som skriver och de får då anledning att fördjupa sig i ett ämne. Och blir artikeln bra så då kommer den naturligtvis att användas. Det där sprider sig rätt så fort om det är de som har skrivit en skarpsynlig artikel om en juridisk fråga oavsett i vilket organ det är skrivet så kommer den att åberopas i olika sammanhang. Och sen så tror jag att det kan vara väldigt roligt för kamrater och studenter att läsa någonting som kanske har andra infallsvinklar än de kanske ofta lite mer konventionella artiklar som man läser i de juridiska tidskrifter. Så att jag önskar det här nya projektet all lycka. Det är ju ett sätt att närma sig rättsvetenskapen på tidigt stadium och lära sig att argumentera och kritiskt analysera juridiska frågor. Och det saknas, det har vi inte i Sverige idag på den nivån som är på universitetsnivå, till skillnad från vad man har i andra länder. Problemformulering skulle jag säga. Att kunna omsätta sina egna tankar på ett begripligt sätt i en artikel för en presumtiv läsare, det ger väldigt god möjlighet inför sitt framtida karriärsval, oavsett om man vill bli, egentligen vad man än vill bli som jurist. I skrivandet så formuleras ju någon form av tankegångar och du liksom lär dig att hålla liksom att driva din tes liksom, och den måste du vara mycket mer stringent när du skriver kring än när du bara står och pratar kring den. Och jag tror kanske att ni kan vara lite i framkant alltså, för det är lite olika med de juridiska tidskrifterna hur pass aktuella de är och hur pass profil det är i dem. Alltså Svensk Juristtidning tycker jag är den tristaste. Så att här har ni alla förutsättningar att liksom göra något som folk tycker kan vara intressant att läsa. I USA så är det ju så att alla law schools av någon klass har en egen law review som det heter. Alltså en studentredigerad juridisk tidskrift. Ofta är de ganska stora. Och där är det en jättemerit att ha varit med i editing board och ha skrivit kommentarer och sådant till den här tidskriften. Och till exempel så har jag sett när det gäller Obama, han är ju då juriststudent från Harvard, att han var med på då redigeringen av Harvard Law Review till exempel. Om man får in en ansökan och känner igen namnet på en författare som man själv har läst och kanske till och med haft användning av i sitt yrkesliv, så är det någonting som man verkligen lägger på minnet. Det tycker jag är en väldigt stark merit. Det visar att man har ett intresse för juridiken och att man har förmåga att presentera en ofta komplicerad frågeställning på ett begripligt sätt. Rent så att säga, kunskapsmässigt, att ha fördjupat sig på ett område eller en fråga, det är någonting du alltid kommer kunna ha nytta av gentemot dina arbetsgivare. Du kommer alltid kunna säga det här och det här kan jag väldigt bra. Lyckas det här projektet så att den kommer ut så kommer jag anmäla mig som prenumerant. Ja, det är gärna. Absolut. Det lovar jag. Definitivt. Ja, absolut. Absolut. Med glädje.